sectors and say, how can we turn them into real businesses? På några decennier har de här tankarna förändrat hela den amerikanska äldreomsorgen. Massor av små verksamheter har slagit samman till gigantiska kedjor. Instead of just having mom and pop operators who are running one or two site businesses, to try to consolidate the business and look at creating synergies between not just one or two, but dozens of sites, and not just in one town, but also across a wider geographic area within a state or sometimes multi-state locations. Riskkapitalister spekulerar ofta i snabba förändringar. Det är vanligt att de som investerar förväntar sig dubbla pengarna tillbaka på bara några år. Men vad betyder riskkapitalmodellen för de äldre? I Kalifornien pågår en unik forskning om hur de stora äldrevårdsbolagen påverkar kvaliteten. These corporate owners and shareholders have no knowledge of the quality of the care that's being delivered in their chain. Professor Shailene Harringtons forskarlag har visat att de stora vårdbolagen har allvarliga problem. They have sicker patients and fewer staff and the worst quality. So we've actually measured they have more deficiencies, meaning that they've had more violations of the federal rules than any other ownership type. And they have more serious deficiencies that cause harm or jeopardy or death to the residents. I USA har de största vårdkedjorna sämst kvalitet enligt Harrington. Så vad händer när riskkapitalisterna satsar på svensk äldreomsorg? Siv Nilssons svårt Parkinsons sjuke man Will hade flyttat till Koppargården redan under kommuntiden. Vi visste ju att han skulle aldrig bli bättre. Det skulle bara bli sämre och sämre. För Siv och Will var det en bra sjukgymnast som hade gjort hela skillnaden. Efter månader av hård träning kunde Will inte bara ta sig ur sängen utan också gå korta sträckor i korridorerna. Då tänkte jag flera gånger att Gud vad bra det här är. Varför klagar folk så mycket över att det inte är bra på äldreboenden? För det var så bra. Och de kämpade och det var fantastiskt. När stadsdelsnämnden i Hässelby-Vällingby skulle upphandla Koppargården så var det viktigt att bygga vidare på det som fungerade. Äldreboendet hade ofta haft problem. Därför innehöll avtalet med Carema tydliga krav på mer personal och en stor satsning på personalutbildning. Men övertagandet blev allt annat än friktionsfritt. Och sen när Carema kom då blev det kaos. Alla boenden, de blev oroliga och de slutade äta flera stycken och var ledsna. Det var en helt annan stämning överhuvudtaget. Och personalen, de jobbade och slet. De gjorde så gott de kunde. Jag kom hem och grät vissa dagar efter jobbet. Jag var fullständigt slut, alltså både i huvudet och själen och i benen. Bland det första Carema gjorde var att ändra personalens arbetsuppgifter. Alltså tidigare så hade vi ett städbolag som skötte all städning. Allt det försvann. Det skulle vi sköta själva. Dessutom så leasade vi ju sänglinne. Det försvann också. Nu skulle alla gamlingar hålla sig med lakan själva som vi skulle tvätta då. På helgerna så är man ju reducerad personal och då växte tvättberget. Så måndagarna var det ett helsig att gå till jobbet. Man hade ju ont i magen innan man kom dit. För man visste ju hur mycket det var att göra. Man fick prioritera fel saker. Så att det kändes som att
Det tog så mycket vårdtid till annat, va? Det visar sig att vårdpersonalens arbetsuppgifter inte är exakt reglerade i upphandlingen. Carema är experter på att hitta kryphål i avtalen. Det berättar en chef med detaljerad inblick i Caremas övertagande av Koppargården. Han är fortfarande beroende av Carema och har därför begärt att förbli anonym. Men han beskriver hur Carema på punkt efter punkt hittar sätt att tjäna pengar. Man jobbar hela tiden med dubbla budskap. Utåt sägs det att vi gör det för att vi ska bli bättre. Internt så handlar det hela tiden om att kapa kostnader. Det finns alltid möjlighet att skruva resultatet ett snäpp till. Carema-chefen tar vikarier som exempel. När de blev sjuk på kommunens tid, då ersattes de ju nästan alltid med vikarier. Men när Carema tog över så bestämde de att vi bara skulle ersätta varannan sjuk då. Carema sparade på allt, till och med på enkla saker som blöjor och tvättlappar, berättar Kristina. Alltså man fick ju handla för en viss summa i veckan då. Blöjor, tvättlappar, handskar och allt det här. Men då sänkte de det fick inte kosta så mycket. Och därför tog gruppcheferna över och den beställningen. Så att, men varför fick det inte kosta över en viss summa? Det kom ovanifrån. Det var bestämmelser så. Men de äldre behöver byta blöja ja, med viss tid ändå? Mm-mm. Hur? Ja, man fick trolla med knäna helt enkelt. Springa runt och leta. Och det är ju helt galet att gå in i en annans lägenhetsskåp och plocka blöjor. För det ska ju vara liksom slutet, va? Man ska inte hålla på och dra omkring basilusker och så. Och det var hygienproblemen som gjorde att den medicinskt ansvariga sjuksköterskan på kommunen fick upp ögonen för Koppargården. Väldiga brister i hygienen såg jag. Man hade inte förutsättningar att hålla en god hygien för att det var avsaknad av sprit och svål och handskar och blöjor och sådana saker. Jag blev förbannad när jag såg det. Har du sett något sånt här liknande tidigare? Nej, det har jag inte gjort. Hur länge har du varit medicinsk ansvarig sjuksköterska? 19 år. Brist på hygienartiklar, mindre tid för en boende och missnöje bland både personal och anhöriga. Det låter som Carema borde ha problem med sin uppdragsgivare. Men ansvarig för uppföljningen av avtalet är en annan tjänsteman på kommunen, äldreomsorgschefen Annika Dominius. När Carema tog över verksamheten så följde vi upp varje vecka. Och nu följer vi upp varje månad. Hur tycker du det har fungerat med Carema som utförare av äldreomsorg? Jag tycker att Koppargården har fungerat bra. Det har alltså varit problem väl löst under tiden. Och det har varit konstruktiva diskussioner. Men den medicinskt ansvariga sjuksköterskan börjar misstänka att det hänt något med antalet sjuksköterskor på Koppargården. Jag har ju varit ute då och sett att man har alltså inte den bemanning som man ska ha. Hon berättar att på många våningarna var det färre sjuksköterskor. Det ska ju vara då 1,5 till 2 personer i tjänst. Sjuksköterskor? Ja, sjuksköterskor. Och det är ofta bara en sjuksköterska. När hon berättade om det hon sett för äldreomsorgschefen så slutade alltid med beskedet att Carema följde avtalet. Det var när man säger så här, att det saknas av en halv tjänst, i dagsläget har en halv tjänst, vakant tjänst som utannonserat. De bitarna, men det finns alltid liksom en handlingsplan att de annonserar. Men de följer avtalsbiten hela vägen när det gäller sjukvårdsbemanningen. Så ni går på Caremas egna uppgifter? Ja. Ja. Varför litar ni på Caremas uppgifter och utan att mäta själva? Nej, vi går in och pratar.
pratar också med personal där på plats när vi gör uppföljningar. Men när man får namn och personnummer och tjänstgöringsgrad och det är med i tjänst, så kan man liksom inte ifrågasätta detta. Vi måste lita på Carema. Det blir slutsatsen av intervjun med äldreomsorgschefen. Och så tänkte hennes kollegor på andra sidan Atlanten också en gång i tiden. Men den övertygelsen har de tvingats överge. Här i Kalifornien har alla äldreomsorgen en lagstadgad rätt till minst 3 timmars vård om dagen. Företagen måste räkna med att när som helst bli kontrollerade av delstatens egna äldreomsorgsinspektörer. Ändå skulle allt det här visa sig vara otillräckligt när Cindy Cool placerade sin pappa inom ett av Amerikas största äldrevårdsföretag, Skilled Healthcare. In the rooms, they have a buzzer, like if you're in a hospital. A lot of times, if you walk down the hallway to dad's room, you could see all these lights going off and you could hear the buzzers and no one was answering them. It would take them 20, 30, 40 minutes to answer the buzzer because there just wasn't enough help in there. Hello, I'm Mary Johnson, proud administrator at Eureka Healthcare. We have an excellent rehabilitation team here with physical therapists, speech therapists, occupational therapists. We have a very active resident council. It's very important. Hi, my name is Marcy. Since I have been here at Eureka Healthcare, I feel safe. And I feel loved, and everybody here has become my family. Very proud of what we've done here, and very proud of the unique programs that we have here that make it special. Eureka! You found us! I reklamen beskrevs äldreomsorgsföretaget som en stor, lycklig familj. Och man var alltid noga med att anhöriga skulle mötas av en snygg entré och en påkostad reception.